快乐瑞典啊。Kunna bli lycklig om fantasin inte kan få vara på riktigt. Plocka på mig gymdräkten, oviktigt. Drycksäcken och min lilla schweiziska fickning. Brukade drömma om att bli större, stark och lika lång som Robin Hood, otecknad Kevin Costner. Egen handfull bygg och salong och skaffa bågebil och filmposten. Gått från pojksträck och indragen veckosläng till pumpat Wu-Tang, snackat fäcket och släng. Numera gör man det ingenting ens, men tar det till toppen. Lil Wayne, fuglesäng. Plankade istället för SC-biljetter, bandet av grännernas blend. Band på kassetter, kadushen, käkar diskmedel. Trodde det på min tabletter. Har dräkt, känn gräns och låtsas det på cigaretter. Inte längre, numera ska det vara pengar på bankgiron. Hyra en L2D2 eller R2D2. Här är barns perspektiv, jag drömmer fortfarande om kämpigans liv. Jag håller med mig vid liv.